No points, okay. Vi ska fortsätta med vår funktion här, korrekt lösenord. En sak vi kan kommentera här nu, den returnerar ju sant eller falskt beroende på om lösenordet var rätt eller om det var fel. Och en sak som man kan tänka på är att om man ger namn till en sån funktion, då ska det ju vara något som blir lätt att begripa, lätt att förstå. För den som läser program. Och då bör den nog faktiskt heta just korrekt lösenord. Och inte till exempel kolla lösenord. Det är kolla lösenord. Men, ja, vad är det som är svårare att förstå om jag kallar det kolla lösenord? Det är inte riktigt bara lösenord. Nej, då skulle det stå if kolla lösenord. Så var det bla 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 rätt lösenord. Och då blir det ju svårare att läsa den koden, för vadå kolla lösenord, vad returnerar det? Det vet man inte. Men om den heter korrekt lösenord, ja, då inser man att jag returnerar den sant, då var det korrekt lösenord. Och returnerar den falskt så var det inte det. Så funktioner som returnerar sant eller falskt bör heta någonting som stämmer med om det var sant. En annan sak man kan fundera på det är att ja, strcmp returnerar 0 om det är lika. Och gör jag jämförelse med 0 här, ja, då returnerar den, eller själva jämförelsen ger ju sant eller falskt. Och en sak man kan fundera på då, det är ju att ja, om det är sant så returnerar jag 1. Om det är falskt returnerar jag 0. Det vill säga om det är 1 så returnerar jag 1. Om det är 0 returnerar jag 0. Så att då skulle jag ju egentligen kunna skippa den här livsatsen och bara returnera det här. Det vill säga, som alternativ till den där biten där, så skulle man kunna skriva. Return strcmp s, dungeon är lika med 0. Och ett semikolon på slutet för att returnsatsen ska ha semikolon på slutet. Det vill säga att det här är ett lite kortare sätt att skriva samma sak som jag skrivit här. Vilket är bäst då? Ja, det är väldigt svårt att veta. Det som det handlar om är hur lättläst det är. Och det kan ju hända att man, åtminstone om man är lite ovan vid programmering, tycker att det här är mycket mer lätt att läsa. Å andra sidan är det här kanske lite kortare, är man mer van i programmering så kanske man tycker att det är tydligare bara för det. Men jag ska inte säga att något av dem är fel. Bägge är, det är lite av en smak som vilket man väljer, ska man säga. Okay. Då ska vi gå vidare och titta på funktioner som faktiskt tar emot lite argument. Är det några frågor på de här två exemplen nu, eller kan jag se ut dem? Då så är det. Ja, låt oss ha en liten dum funktion bara som tar tre stycken tal som argument och summerar ihop dem. Och för att det inte bara ska vara samma så kan vi säga att det är ett heltal och två flyttal. Och om jag nu ska skriva den funktionen så har vi alltså funktionsdefinitionerna. Där man skriver själva programkoden för vad funktionen ska göra. Låt oss säga att den returnerar en dubbel. Ja, då skriver jag en dubbel och sen får funktionen heta f, så får jag inte så mycket att skriva. Datatypen som returneras, ja, double. Ungefär som main returnerar int. Och sen skulle den ha, vad sa vi för något? Ett heltal och två stycken flyttal. Int x, double y, double z kan vi säga. Alltså funktionen tar emot
tre stycken tal. Och om vi ska summera ihop då, ja, vi kan ju göra det lite krångligt för oss. Vi skulle ju kunna summera ihop alla på en gång, men låt oss göra variabeln delsumman bara för att krångla till den. Och delsumman får värdet x plus y. Och sen det vi returnerar slutresultatet, det skulle ju vara summan av allihopa. Så jag skriver return delsumma plus z. Eller bara för att visa att det där var onödigt tillkrånglat, så skriver jag bara return x plus y plus z på det sättet. Jag kunde ju, för att det skulle bli annorlunda, kunde jag låta delsumma vara ett heltal. Då hade det inte blivit samma resultat. För då hade man kastat bort decimalerna från y här. Om x är 1 och y är 1,5. 1 plus 1,5 blir 2,5. Men om delsumman hade varit ett heltal så hade vi slängt 0,5 där och bara 2 i delsumman. Och så hade det blivit ett annat resultat. Men i det här fallet blir det samma. Och nu då, när vi har definierat funktionen som lägger ihop x, y och z. Ja, då kan vi anropa det. Så till exempel så kan vi göra det från mail. Det är ju ingenting som säger att det måste vara från mail man anropar funktionen, utan jag kan anropa en funktion från mail och så kan den anropa en annan funktion i sin tur och så vidare. Och låt oss säga att vi har lite värden i mail här. Vi har en variabel a och en double b och en int c. Och så får de lite värdet. A kan få värdet 1, B kan få värdet 2,5 och C kan få värdet 3. Och vi fortsätter här borta. Nu ska vi anropa funktionen efter. Ja, då kan vi göra det med till exempel A, B och C på det här viset. Och vad är det som händer nu när man kör det här? Ja, i funktionen main så har vi ju lokala variabler. A som innehåller 1, B som innehåller 2,5 och C som innehåller 3. Och när man anropar en funktion, vi har väl sagt att vi har call by values. Vi räknar ut vad det här blir. Ja, det blir ju 1. Vi räknar ut vad det där blir. Det blir 2,5. Och vi räknar ut vad det där blir. Det blir 3. Sen tittar vi, eller rättare sagt kompilatorn tittar på, vad är det funktionen f ska ta emot här när vi anropar? Ja, ett heltal, vad har vi där? En dubbel, det har vi där. Och en dubbel till. Så att innan vi faktiskt skickar trean där, heltalet 3 till z, så måste det konverteras till 3,0 på det viset. Och så startas den här funktionen. Vi kommer ihåg att när man gör ett funktionsanrop, så stoppar man exekveringen av mail, kan vi säga. Går hit bort och kör här tills man är klar och sen hoppar man tillbaka och fortsätter i mail. När man gör ett anrop, då har vi faktiskt lite variabler här också. Vi har ju variabeln delsumma. Den är en lokal variabel här inne i funktionen f. Ungefär som a, b och c är lokala variabler i mail. Men vi har ju de här variablerna x, y och z också.
Det som händer är att x, y och z funkar också som lokala variabler i funktionen f. Men de får startvärden. De får 1, 2,5 och 3,0 som startvärden. 1, 2,5 och 3,0. Så att när funktionen kör igång, då ligger ju värden i x, y och z. Och då är det bara att köra. Delsumman är nollets skräp. Delsumman är lika med x plus y. Det blir 3,5. Och sen returnerar vi. Och då måste vi räkna ut vad det här blir. Delsumma plus z. Ja, vad blir det för något? 6,5. Så att från funktionen f returneras 6,5. Så ut ur funktionen här kommer 6,5. Ja, nu använder vi inte 6 värde till någonting. Utan det kastas bara bort. Ungefär som att printa för att returnera antalet tecken men lyckas skriva ut. Ja, vi har väl aldrig gjort något med det värdet. Utan det har bara kastats bort i alla våra exempel. Printf. Men vill man så kan man använda det. Till exempel så kan jag i variabeln b lägga resultatet. Det som jag får tillbaka från funktionen. Eller jag kan göra en jämförelse. If f A, B, C är större än 7,2. I så fall ska jag göra någonting. Så man kan använda det här värdet från funktionen. Däremot, om funktionen returnerar void, och då betyder det att den inte returnerar något. I så fall så kan man förstås inte göra något sånt här med funktionen. Det här nu som man faktiskt skickar till funktionen, det kallar vi argument. Så C här är ett argument. Medan X, Y och Z här borta, de kallar vi parametrar. Och för att inte göra det för lätt för sig så finns det lite synonymer här. Ibland så talar man om formella parametrar. Och ibland på engelska så säger man formals. Alltså de formella, eller vad ska jag säga. Så det är alltså namnen på parametrarna här i funktionsdefinitionen. Namnen som då sätter namn på det man faktiskt tar emot. Medan argument här, eller ibland säger man aktuella argument. Och sen för att göra det krångligt för sig så kallar man dem ibland för aktuella parametrar. Eller på engelska actuals, de aktuella. De verkliga argumenten, ska jag säga, det man faktiskt skickar i det här. Det är alltså så att argumenten, värdena som skickas, kopieras till de här variablerna som parametrar. I det här fallet hade vi ju enkla variabler som argument. Men vad händer om jag har en enkel variabel plus ett tal plus ett komplicerat uttryck. B gånger kvadratroten på 8 plus F1, 7. Vad är funktionen? F är någon till här. Nej, det blir inte svårt. Nej, det blir inte svårt. Det är helt okej. Om jag gör det här anropet, vad händer då för något? Jo, då är det som vanligt, som vi har sagt, att vi börjar med att räkna ut vad argumenten är för någonting. Så att argumentet A här, och vad blir det för någonting? Jo, det blir det som A innehåller. 1. Nu har jag bytt innehåll i B där, men det struntar vi. Ja, det går, det kan vi faktiskt göra. Men vi följer koden här. Vad var det som hände när vi anropade det här? Vi skickade med 1, 2,5 och 3,0 och fick tillbaka 6,5. Så att värdet 6,5
tillbaka från funktionen. Lag är ju i B där, så att om vi följer koden här så är innehållet alltså 6,5. Om jag gör så här, ja, 3,14 av 3,14 blir 3,14, det var inte så komplicerat. Så det som ska skickas till parameter i är 3,14. Men det här var ju jättekrångligt. Ja, då är det även där. Vi ska räkna ut vad det blir. B var alltså 6,5. Kvadratroten på 8, vad blir det? 2,5. Och det är någonting i stil med 2, 7 kanske. Ja, något sånt. Men det här då, funktionen f, vi håller ju precis på att rosta den. Den här kommer väl att bli kaos? Nej, det blir det inte. Utan det vi gör är att vi, innan vi kan anropa f, så måste vi räkna ut det här. Och att det också är ett anrop av f, det är inget konstigt, för att vi har faktiskt inte anropat f än. Utan vi gör bara anropet. Vi skickar med 1, 7 och 9. Funktionen lägger ihop dem. Det blir alltså 17. Och så räknar vi ut det här. Och nu har jag lite svårt. 6,5 gånger 2,7 blir... 9,2. Vad var det? 9,2. Nej, 70 gånger. Oj, jag tänkte plus. 21,33 säger jag. Det är säkert inte. Ja, något sånt. Plus 17. Det vill säga 38,33. Och... Ja, då har vi räknat ut det här. Och nu kan vi göra det här. Vi var tvungna att göra ett anrop F innan vi kan göra det där. Men nu kan vi göra. Nu skickar vi med 3,14 och 38,33. Och lägger i X, Y och Z. Så. Det jag kanske bara ska säga då i samband med det här, det är ju att när man har lokala variabler i en funktion, de finns bara medan vi kör funktionen. Så att nu när vi anropar funktionen f, ja, då kan man se det som att variablerna x, y, z och delsumman dyker upp i minnet. Och sen så fort vi returnerar, ja, då försvinner de in. Det vill säga minnesplatserna där de då kan användas till något annat. Och vi får ut ett resultat här, nämligen 42,47. Som vi än en gång inte använder. Så att ni ser att även med väldigt komplicerade uttryck som argument så börjar man då räkna. Om man vill returnera flera här. Vi har ju nämnt det lite grann tidigare att det vanliga sättet att returnera med ett tal som ger en viss datatyp, ja, då är det ju ett enda värde man kan returnera. Men vi nämnde väl hur man kunde göra om jag liksom har flera värden. Jag vill returnera både summan av x, y och z och produkten. Vad hade vi för sätt att returnera fler? Jo, ett sätt är att använda pekare. Och vi har ju sett scanf som exempel. Där kan man ju läsa in flera tal i samma scanf till exempel. Och då måste ju scanf returnera de talen har läst in. Och hur det funkar är att man till scanf skickar pekare
till de platser och variabler där skannen ska lägga talet. Och så skulle man kunna göra här med funktionen f. Då kan man funktionen g som ska räkna ut dels summan och dels produkten. Int x double y double z. Och notera förresten här nu att man måste skriva datatypen en gång för varje parameter. Det är inte som när man definierar variabler. Att man kan skriva till exempel delsumma, komma x. Utan här måste jag räkna upp int x, double y, double z. Och så skulle jag returnera. Och då får jag skicka med två stycken pekar. Double stjärna summa p, alltså summa pekare. Och double stjärna produkt pekare. Då kan jag göra så här att tanken är att den här funktionen får fem argument. X, Y och Z som tal. Och sen två stycken pekare till dubbelvariabler. Och i de variablerna ska den lägga resultatet. Så att om jag har mail här borta. Så behöver jag minst två variabler. S och P kan vi kalla dem. Eller för den delen, varför inte kalla den andra för X? Jag tänker mig liksom att S ska innehålla summan. X ska innehålla produkten. X som är ett gångertecken. Ja, då kan jag använda funktionen G. Den returnerar inte någonting med den vanliga returnmekanismen här. Utan där står det void. Så jag kan inte skriva S är lika med G. Men jag kan skicka med 1, 2 och 7. Och så får jag då skicka pekare. En pekare till S och en pekare till X. På det här viset. Och här i den här funktionen. Ja, här har jag ju variabeln S och variabeln X. Lokala i mig. Här borta så kommer jag att ha parametrarna X, Y och Z. Och även summa P och produkt P. De blir ju variabler för att alla parametrarna blir en sorts lokala variabler. Och när anropet här sker, ja, då skickar jag med. Ett skickas med som första argument, hamnar i den första, ett. Två skickas med som andra. Argument hamnar i den andra parametern och eftersom det är en dubbel så har vi konverterat med 2,0. 7 hamnar i Z och blir 7,0. Och här då, S och X, ja, jag skickar ju pekare till dessa två. För och tecken S betyder fixa till en pekare till S. Och tecken X betyder fixa till en pekare till X. Och så skickar jag då, och jag skickar ju egentligen då minnesadressen. Så finns variabeln på S på minnesadressen 4007. Och då är det 4007 som skickas till funktionen, läggs i variabeln summa p. Och då står det 4007 där. Och det innebär ju att den pekaren pekar på variabeln s. Och på samma sätt så skickar jag en pekare till x. Ja. Den hamnar i produkt p på det här viset. Frågor på det? Det som man möjligen kunde undra över att nu finns det två stycken x där. Men det är inget konstigt, för varje funktion har sina egna lokala variabler. Med sina egna namn. Och det blir inga konstiga krockar för att x här och x där är helt olika saker. Då ska vi bara räkna ut resultaten. Och då kan man göra så här att jag kan mellanlagra i en variabel som heter summan. Summan är lika med x plus y plus z. Och då har jag en variabel till här som heter summan. Och så lägger jag resultatet där. Det blir väl 9,0 om jag räknar rätt.
Och sen ska jag då skicka tillbaka det. Och hur gör jag det? Jo, jag skriver stjärna. Summa p är lika med summa. Eller stjärna summa p, det vill säga följ summa p dit där den pekar. Gilt. Den pekar på en av de lokala variablerna i, trots att jag är g och jobbar. Och så lägger jag dit summan, det vill säga jag kopierar 9,0 från summan till det summa p pekar på. Då står det 9,0. Och jag behöver inte gå via ett mellanresultat, utan om jag vill så kan jag skriva till exempel så här, stjärna produkt P är lika med X gånger Y gånger Z. Då räknar jag ut X gånger Y gånger Z och sen kopierar jag det resultatet som blir 14. Till det som produkt P pekar på. Och sen är jag klar med funktionen G. Jag skriver inte returnen dock, för att när man når slutet av funktionskroppen då returneras det automatiskt, det vill säga hoppar tillbaka. Jag skickar inte tillbaka något värde nu. Men jag hoppar tillbaka till mig och här nu, ja, då har jag ju summan respektive produkten ligger i variabeln X och X. En annan sak man kan göra för att returnera flera värden, det är att jobba med poster. Jag kunde ha gjort en strukt, summa produkt, som innehåller två stycken dubbelt. Och så kunde jag returnera den. Och låt oss visa hur det hade sett ut också, då, så att vi ser hur man returnerar poster från den funktionen. Jag börjar med att skapa den här posttypen så att vi har den tillgänglig. Man brukar skriva den i början av hela filen. Man kallar det summa produkt. Som innehåller en dubbel som heter summa. Och en dubbel som heter produkt. Då ska man ha en funktion som räknar ut summa och produkt och som returnerar en sån där. Då skriver jag funktionsdefinition. Jag börjar med att skriva strukt summa produkt, för det är ju returtypen. Vad den ska returnera för oss. Och den funktionen kan då heta, låt oss kalla den H då, för att fortsätta. Vi tar samma indata här, int x, dubbel y, dubbel z, men inte pekarna, för de pekarna är ju bara till för att returnera. Nu ska vi returnera med post istället. Och då i riktigt moderna dialekter och se så kan man bygga den där strukturen i själva returerna. Men nu gör vi så här att jag börjar med att göra en lokal variabel. En sån här strukt summa produkt. Och låt oss kalla den resultat, för det här är ju det resultat som funktionen ska returnera. Då har vi alltså en variabel resultat som innehåller dels fältet summa och dels fältet produkt. Och det jag behöver göra nu är att fylla på med rätt värden och sen kan jag returnera. Så att jag skriver så här, som vanligt när man jobbar med poster. Resultat, punkt, summa, för att komma åt summa medlemsvariabeln. Resultat på summa är lika med x plus y plus z. Och sen gör vi samma sak med produkt. Resultat, punkt,
produkt är lika med x gånger i gånger z. Så. Då har jag fyllt på med vad det nu blir för någonting. Och så returnerar. Return resultat. Och sen är jag klar. Och då är det så vanligt när man skriver return att det är inte liksom på något vis själva minnesutrymmet här som returneras, utan det är kopia. Ungefär som att när man anropar en funktion så skickar man kopior på värden. Och när man returnerar från en funktion så skickar man kopior på värden. I det här fallet hela posten. Och låt oss anropa den där bortifrån. Ja, om jag ska kunna ta emot resultatet så behöver jag lägga den i en variabel. Så att jag behöver en sån här strukt, summa produkt, även här borta. Och bara för att kalla den, jag kallar den svaret. Den skulle kunna heta resultaten också, det är inget fel i det. Men nu väljer jag att kalla den svaret. Så att då har jag alltså svaret här. Från början innehåller den skräp. Och sen anropar jag funktionen där borta. Jag skriver alltså svaret är lika med, och så heter funktionen på. Och så skickar jag med någonting, till exempel 1, 2, 7 en gång till på det här viset. Ja, vad händer då? Jo, jag skickar 1, 2, 7. Lägger i variablerna x, y och z. Som jag inte har ritat ut, men ni kommer ihåg att de finns. X plus y plus z blir 10. Fick jag till 9 förut? Ja. Ingen har sagt det. Det borde bli 10. Och även här tror jag det borde bli 10. Jag får lägga in en kommentar som är fin. I alla fall, x plus y plus z, det blir 10. Så att i resultat.summa lägger jag 10,0. Och sen produkten, och det blir nu 4. Så att i resultat.produkt lägger jag 14,0. Och sen returnerar jag resultat. Så att jag tar en kopia på det här, kopierar den, skickar den tillbaka. Och så läggs en kopia på det i variabeln svaret. Så den här innehåller 10,0, 14,0. Och ja, så kan man jobba vidare med de där två värdena. Till exempel för att skriva ut dem, eller vad man nu vill göra med. Ytterligare sätt som man kan använda för att returnera flera värden. Ja, man kan faktiskt använda globala variabler också. Jag kan göra en variabel som jag definierar utanför funktionen. Till exempel här. Och så kallar jag den inte för g, utan jag kallar den för glob. Den där variabeln ligger då och skräpar utanför funktionen. Det är inte lokal i någon funktion. Men den är åtkomlig från de olika funktionerna. Så att om jag i någon funktion, till exempel g här, och skriver glob är lika med 73. Ja, då lägger jag 73 variabel glob. Och sen kan jag komma åt den från mig. Om jag vill. Så att då har jag ytterligare ett sätt att returnera värden från funktionen. Och tittar man på scanf som ett exempel. Så är det faktiskt ganska mycket som returneras från scanf. Någonstans ska jag rita. Här är mitt uttal. Alltså scanf, till exempel procent D, procent D. Så kan man skicka med två pekare. Och till variablerna A och B. Om man tittar på vad som händer. Ja, dels så returnerar vi ju saker från scanf genom att lägga i variablerna A och B.
via de här pekarna till avgiftsfunktionen. Men dessutom så returnerar skamlef ett värde med den vanliga retormekanismen. Och ja, vad vore skamlef returnerade för oss? Antal inlästa sådana här procentgrejer, antal sådana procentgrejer som du lyckas läsa in. Så att om den läser in ordentligt så returnerar den 2, det kan man använda för felkontroll. Och sen finns det faktiskt en global variabel som heter RNO som man kan använda. För att om skamlef misslyckas totalt så returnerar den -1. Som normalt betyder end of file. Och annars kan jag inte lova att jag kommer ihåg exakt rätt här. Hur det blir det? -1 eller kanske blir... Ja, i alla fall. Om det händer någonting konstigt, att disken försvann när den skulle läsa från en filen och så, så kan man få en felkod i variabeln RNO som är en global variabel. Eller var en global variabel, nu tror jag det är lite annorlunda. Så ska man returnera en massa saker på olika sätt. Dock inga poster. Resten tror jag vi spårar till nästa. Vi slutar.